Våren fortsätter att värma upp oss efter den långa vintern och Svenska Spels poker-DM har kommit halvvägs. Idag går vi igenom hur det har gått hittills. Vi blickar dessutom fram mot det tredje eventet som är Snabbis. Och såklart så tittar vi till DM-veckans absoluta höjdpunkt, Main Event. Dessutom träffar vi den här killen, Alexander Dr. Baltar Ceder. Hej och välkomna till Svenska Spels pokerstudio. Idag är vi på huvudkontoret i Sundbyberg. Därav alla dekorationer som ni ser här. Vi är mitt under brinnande poker-DM-vecka. Det är fredag den 4 april och jag står här med Ramzi Elassi. Ramzi, hur har din vecka varit? Jo, det har varit bra faktiskt. Värdet börjar bli bra och vi har kommit igång med fotbollen och sådär, så det känns kul. Ja, du spelar ganska mycket fotboll nu. Vad är det för gäng du lirar med? Ja, vi har ju det här fotbollslaget FC Tre Laxar som är en drös gamla pokerspelare och lite vänner och så. Så vi hade cupmatch här i förrgår. Tyvärr så förlorade vi den, men det är riktigt kul att det kommer igång i alla fall. Är du duktig? Ja, hyfsat. Du är på gång? Medelmåtta i laget kan jag säga. Ja, det är inte dåligt. Vi har ju alltså i måndags spelat det första eventet och vi ska ta och titta hur det gick där. Så här såg alltså resultatet ut från första eventet i måndags och det var The C som vann och fick drygt 29 000 kronor. Före Hacka 9 som kom tvåa och fick 17 000. Nere på 14:e plats har vi Pockmam från Blekinge. Vilken placering fick du? 14. 14. Så det är väl ganska okej. Okay. Ja. Men marginalerna är så små där i den. Mm. Det är höga blinds, det är svårt. Det blir lite flipp. Just det. Ja, just det. Vilket län är du representerar? Det är Blekinge. Precis. Blekinge. Mm. Så du har i alla fall, du var bäst av dem som bor i Blekinge. Ja, jag kollade det här nu. Vi är 28 stycken. Ja. Sinemondes, så det hänger på lite nu idag och fredag och söndag är det väl det viktigaste i alla fall. Ja, det är klart, men det kan räcka genom att placera sig bra i de tre första turneringarna såklart. Mm. Ja, men det är bra. Tycker du är schysst med såna här turneringsserier? Jag tycker det är ganska kul. Det ska inte vara det här snabbt, utan det ska vara lite långsamma struktur och mycket marker och hjälpstökat. Mm. Det gillar jag. Ja, det är bra det. Men det är bra, Micke. Vi håller ett öga på dig och ser om du kan klara av att hålla ledningen hela vägen igen. Och så kanske vi kan få chans att snacka igen. Ja, väl säkert. Ja, jättebra. Lycka till nu ikväll och resten av tävlingarna. Tack så mycket. Micke Johannesson alltså, som ledde efter det första eventet i måndags. Det här med online-nick och IRL-namn som man då säger. Är det någonting som du har erfarenhet av när du spelat mycket mot folk på nätet? Ja, det är ju många man känner till online-namnet på, så att säga. Mm. Folk som har spelat mycket mer på nätet. Mm. Så det är kul att få träffa vissa av dem IRL ibland också, så att säga. Mm, det är klart. Lever det kvar också till och med? Har det satt sig så fast? För det är många som du har träffat mer online, mer tid än vad du gjort i riktiga livet. Finns det några polare som du fortfarande kallar? Det är helt klart vissa som fortfarande går efter sina online-namn som helt enkelt kallas det. Mm. Så om jag skulle höra det riktiga namnet så skulle jag inte ha en aning om vem man pratade om. Så. Ja, men det är bra. Så kan det vara. Det var måndagens turnering som alltså var normal. På onsdagen så spelar vi femmarna. Och vi ska ta och titta till hur det gick där. Jojken tog alltså hem femmarna och fick för det 28 152 kronor. På andra plats så har vi ett namn som har varit med flera gånger i pokerstudion förut, Miss Bitch. Hur mår du? Ja, jag är lite seg och sådär, men det här var ju en surprise för kvällen. Ja, vad roligt. Var det en tuff fight? Ja, alltså han var ju ganska överlägsen hela tiden när vi kom heads up. Mm. Men det var så roligt för jag kvalade in och körde en sån här turbo 30 kronor och tänkte bara okej, vi kör liksom, testa och kvala in. Mm. Och så bara kom jag med och så kom jag tvåa liksom, det är hur roligt som helst. Det är fantastiskt bra. Hur mycket var det du vann här nu då, ska vi se? Du vann 15 912 kronor. Jävlar. På satsade 30 kronor. Ja. Det är bra jobbat. Är du så duktig på poker? Nej, eller jag vet inte. Kanske ska skaffa mig en karriär nu. Ja, just det. Vad kul, Linda. Vi ska hålla detta kort. Klockan är mycket. Ja. Men stort grattis till andra platsen. Tack så jättemycket. Linda från Göteborg alltså. Kvalade in för 30 kronor och fick nästan 16 000. Linda Kinhult, känner du henne? Ja, jag känner henne faktiskt sedan några år tillbaka. Riktigt bra tjej faktiskt. Mm. Hon är ju också känd som Brush på Casinot Göteborg, men är runt också. Men hon kan lira tydligen lite också. Ja, jag har faktiskt inte spelat med henne vad jag kommer ihåg, men däremot har hon jobbat när jag själv har spelat. Hon är duktig som turneringsledare och som Brush.
Jättebra. Vi har ju alltså haft 2 stycken deltävlingar och vi har 2 stycken kvar. Och självklart så är det så här att i Poker DM så siktar man på att vinna slutrankingen. Vi kan väl ta och titta på hur ställningen är just nu. Inne på hemsidan kan ni alltså hitta den uppdaterade rankingen efter varje deltävling. Och som ni ser i Blekinge så är det inte längre Micke som leder utan Super CB gick om genom att få en fin placering i femmarna på onsdagen. Vi har också lite andra namn som vi känner igen och det är Snucke 1 i Halland. Han leder där. Björne 61 har vi sett många gånger. Han kommer från Norrbotten. Ramsey, har du några namn som du känner igen i listan? Ja, men jag känner igen Ereko där från Västernorrlands län. Vi har spelat en del tillsammans förut. Och så Linda såklart. Hon ser ut att leda i Västra Götaland, så det är kul. Ja, så ser alltså rankingen ut efter 2 deltävlingar av 4. Alex, Dr. Baltar Seder, är det något namn du känner igen? Ja, jo, men jag har sprungit på honom ett par gånger, både live och på nätet. Mm, jättebra. Alex är en kille som har varit väldigt aktiv på nätet. Han har alltid varit bland de främsta i Player of the Year-racet och vi ska se vad han tycker om Poker DM. Är det någon som kallar det Alexander? Ja, min pappa är arg kanske. Det är så? Ja. Annars är det Alex som gäller? Ja, det är Alex precis. Och så Dr. Baltar på nätet. Var kommer det namnet från? Ja, det kommer från tv-serien Battlestar Galactica. Det var en karaktär där. Mm. Många tror att det kommer från Baltasar, det här barnprogrammet. Ja. Det gör det absolut inte. Det är så. Absolut inte. Nej. Det. Vi har haft ganska mycket kontakt, du och jag, senaste året. Och ja, ett annat. Du spelar mycket på Svenska Spel, eller? Mm. Ja. Mm. Vad är det som är favoriten? Jag spelar mest turneringar där då. Mm. Det händer ibland att spela cash game, men just turneringsfronten så är det fredagsfighten, det är favoriten. Mm. Riktigt bra. Djupstackat, femmanna, bra inköp, bra startfält, kul. Mm, det är bra. Jag har sett det alltid att du är med uppe och krigar i toppen på Player of the Year-rankingen och sådär. Vet du, vad hade du förra året? 5 eller 6 på, alltså, på rankingen. Men sen, ja, sen kanske inte gick så bra i själva turneringen sen för det där Player of the Year, men... Nej, ja, ja. Det gick inte så bra. Ja, ja, men det var kul. Men det gäller väl att lägga in... Spelar du alltså övervägande mer turneringar idag än cash game på... Ja, absolut. Sorry. Så hur har det gått nu då i DM? Du har spelat båda, eller hur? Jag har spelat båda. Och den som var i måndags, den första, jag kommer inte ihåg. Det gick inte så bra, men jag kommer inte ihåg någonting från den. Sen den som var i onsdags, femmanna, den gick det heller inte så bra, men den kommer ihåg att jag åkte ut i stort sett på bubblan. Mm. Ja, just det. Så. Ja, ja. Du har inga titlar sedan tidigare. Vad har du haft som bästa resultat? Sådär? Har du tack någonting för som du minns? Det, tack för det. Jag har väl lite andra platser bara i fredagsfighten och lillördag och sånt där. Mm. Sen, Men du gillar ju eventen, alltså under SM och sådär så är du ju aktiv och gillar att spela de andra eventen också, eller hur? Ja, precis. Men jag föredrar egentligen om att ha olika varianter av andra mixed games också. Mm. Liksom. Mm. Men det finns inte så mycket, tyvärr, de inköp jag helst skulle vilja spela på Svenska Spel, ja, förutom under SM. Ja, just det. Ja, men det så du har ju 2 turneringar kvar och kommer du kunna spela båda? Ja, det är förhoppningsvis kommer jag spela och vinna båda. Ja. Skulle det vara något att skrävla om och vara distriktsmästare? Ja, speciellt main event. Alltså, ja. Det är väl det. Så, ja. Ja, men alla känns precis kvar. Ja, precis. Din flickvän spelar också, va? Ja, just det. Hon spelar en hel del. Hon ville inte avslöja sitt nick, men är det du som har lärt henne att spela? Ja, jag har lärt henne och jag gav henne några pokerböcker. Liksom. Mm. Så, och hon har verkligen sugit åt sig hela liksom, poker. Andan och hon gillar verkligen spelet. Så. Mm. Jag ångrar du att du lärde henne? Får du se mindre av henne nu? Hon fast vid datorn och sådär? Ja, ibland så. Det kan vara skönt också. Liksom, så båda sitter och spelar på varsitt håll. Så, så det är ganska bra. Men det var ett trevligt sätt att umgås. Ja, ett annorlunda sätt att umgås. Men det är kul. Så nu förstår ni mer vad jag gör också. Så att, så att hon kan sätta sig in. Nu. Ifall det går dåligt också så kan hon förstå vad det innebär att spela på. Så, ja. Häftigt. Lycka till i de 2 sista eventen. Ja, tack så mycket. Ja, riktigt skön kille, Alex Seder alltså. Ikväll klockan 20.00 är det 3:e av 4 events och då är det snabbis som gäller. Vi snackar om det här en dag, Ramsey. Vad ska man tänka på? Ja, det finns en hel del att tänka på, men framförallt ska man vara tight och aggressiv. Det är 2 nyckelord helt klart. Mm. Och sen så kan man ju också hålla koll på hemsidan vad gäller rankingtabellen så man vet var ens motståndare ligger, eller hur? Precis. Ja, det är viktigt. Och sedan så har vi ju main event på söndag, som är det stora eventet under Poker DM-veckan. Vi återkommer efter helgen. Lycka till nu. Ikväll är det snabbis. På söndag är det main event. Vi ses efter helgen.